Nu befinner vi oss i Lundagård och det här är det väldigt tomt efter hotet att, om den här skjutningen och att då all undervisning på universitetet har blivit inställt idag. Vi har en kvinna här som heter... Filippa Kruse heter jag. Filippa Kruse. Vad skulle du gjort nu då idag, för meningen? Jag skulle varit på seminarium på juridikum idag, men det blev ingenting med det. Hur fick du veta att det var inställt? Jag såg det igår på internet vid 12-tiden och sen skickade de även ut ett sms vid 2 i natt. I natt? Ja, okay. Om att universitetet kommer att hålla stängt idag. Hur ser du på detta? Jag tycker det känns helt vansinnigt att någon gör så här mot eleverna.